Välkommen tillbaka. Och vi är i Frankrike som sagt. Croissant mon ami. Oui. Let's go here. Alltså de här snubbarna, alltså, det är alltid svårt att prata om folk som typ är med i bild. Men vad är det de har på magen? Det ser ut som man har en sån här mitella. Heter det så? Vadå, sån om du har gjort illa din arm, typ axel gått i led eller? Ja, det ser ut som att de har en sån. Vill du ha vapen? Jag behöver inte. Det var hoppar in, jag hoppar in i fighten. Vad gör ni? Oh, sorry, vilket move. Kommer in och bara pju. Nej, sabba min image. Lady, don't do that shit to me. Förlåt, det är verkligen inte meningen. Kolla, boom. Och så, oj förlåt. Åh, oh, det är riktigt kul. Det är dålig stämning här. Nej, gud. Jag tycker ändå att det är lite kul att vi kan slå varandra för att... Men Ed, du slår hårdare än vad jag gör, så jag förlorar jättemycket liv när du slår mig. Men och du slår alltid så här så fem slag innan ja, du upptäcker det är att du slår mig. Det är en utjämnare, okej? Okay? Är det samhällelig utjämnare? Men... För tänk på det som att... du är vit medelklass och jag... Du är borgmästare. Ja, men jag tänker att i verkligheten... Du har en snopp och sånt, det har inte jag. Det har verkligen ingenting med det här att göra. Jag tänker att det är därför Hagrid gör som han gör. Han är en samhällelig utjämnare. Han bara, jag tar från de rika, ger till de fattiga. Jag har typ bara 5 kronor kvar. Är det någon som har croissant? Någon? Någon? Jag är hungrig. Nu går vi. Oh yeah. Alltså, är det särskilt mycket Frankrike med det här utöver... Alltså jag tycker att alltså, tunnor på gatorna känns... Oh, nu kommer en röd snubbe. Jag kommer. Alltså, den här snubben, Andor, är inte han jävligt lik Andre the Giant? Som wrestlaren som är Fezzik i Princess Bride. Ja! Ja. Tror du polisongerna som gör det? Han är fransman också! Boom, boom. André menar jag, skådespelaren. Aha. Han är faktiskt fransman. Ja, jag trodde det var. Åh, vad bra. Var det rätt att sätta sig inom en dörr? Med fötterna först. Hagrid, du kan alla knep. Kom nu. Kär Hagrid, okej? Okay? Han och jag har ett bra förhållande. Hagrid, don't let me down. Come back. Så kära suplexövning. Seriöst, vad är det för påsar de har på magen? jag vet inte vad du pratar om. Men kolla på han är grön, som du precis slog sist där. Han har en påse på Nej, magen. Nej, men det var en pös i tröja. Men det ser ut som att han har på sig en påse. Vad är det här då? Bara, jag går runt i djungeln fast jag är ju i Frankrike. Väldigt lik Sangif. Fast han heter Johnny. Ja, det är franska för Sangif. Hagrid, do your thing. Nej, vi kanske ska slå. Hagrid bara, kvinna besegrade mig. Jag tar en kopp kaffe. Oj, såg du ninjahoppet som Shoot gjorde? Det är en till Andrew the Giant. Anyone? Det är ett helt gäng bakom oss. Oh, elsnubbe! De kan jag. Då går jag hitåt. Gör något! Ja, han heter Elek. Åh, så... För att han är Elek. Kan du bara komma hit så han kommer in i bild? Det gör ont. Hagrid, do your thing. Så det är inte jätteavancerad kontroll direkt. Nej, men det är ändå lite svårt. Svårigheten med alla såna spel brukar alltid vara just djupledsproblematiken. Ja, det är alltid så här, vart är jag egentligen? Skuggan brukar ju vara hjälpen där. Ja, just det. Det har vi när vi spelade Turtles på Level Up. Så informerade du mig om det. Tog en liten staty. Det är sånt retrospelsknep, eller? Kolla på skuggan. Mm. Ja.
Vad finns det mer för knep då? Dö inte. Det är ett bra knep. Ja. Där har vi många behövt använda sig av det knepet. Det är lite svårt. Skjut dina fiender. Mm. Ställa sig här bort och låta tjejen sköta allting. Bra idé. Nu är det två Alex här. Och en giant. Alex är inte döda. Men om du bara låter dem komma in i bild så. Men kom då! Jag försöker du lura? Du hade ingen el i den där. Ibland gör han dropkicks movet, ibland inte. Det är så snyggt. Så där ska man ju komma in i ett rum. Bara, jag ska på jobbintervju. Bara, har ni kaffe? Har ni en croissant? Boom, boom, boom. Vem får inte jobb då, säger jag. Vi ska hitåt. Så han tog dagen och hoppa med dem. Kom nu. Jag är så jävla dålig på det här. Ah, skit. Jag kommer med underhållning, okej? Okay? Njut av min dåliga spelstil. Så, alltså det där ser jätteobekvämt ut, det där kicken som du gör. Jag tänker liksom hela ditt kön måste ju sträckas ut. Eller precis, det kanske är som en gäspa. Man behöver sträcka ut en muskel. Testa det nästa gång. Alltså kvinnor, det finns ju många kvinnor som kan gå ner i spagat. Ja. Men kan de verkligen det? Ja. Men du är säker på det? Det kan ju faktiskt vara en maskopi, den här feminaskulsen som bara lossas. Ja. Min en av mina första så här mellanstadieflickvänner. Hon tränade ballett, hon kunde gå ner i spagat. Jag har ju faktiskt tränat ballett. Nej, eller jo, det har jag faktiskt också. Har du tränat ballett? Vi var tvungna att göra det i skolan. Eller tvungna, det var skitsamma, kan jag berätta det jag hade. Ja, om någon folk vill veta om när jag dansade ballett så kan jag berätta att det gick skitdåligt. Men jag tränade konsim. Mm-hmm. Vadå, sån här ligga och plaska i poolen? Ja, i synkroniserat. Hoppa runt och simma. Skrovla heter det när man gör jävligt balla grejer i synkroniserat, ja. Och då är ju bland annat viktigt att man kan gå ner i spagat, split och shit. Men det är, jag höll inte på med det så länge, så att jag kom aldrig så långt spänstmässigt. Men jag har faktiskt tränat gymnastik också. Där var också en sån där att du ska gå ner. Jag antar att jag bara inte ville sära på benen så mycket. Oj! Oh! Åskåna i bakgrunden. Går ni? Jag står här och viftar med armarna. Men han som är bredvid där som viftar, vad gör han? Trycker ni tummen i armhålan eller vad är det? Nej, han pekar med tummen på sig själv bara. This guy, that, yeah. Me. Who has one thumb and it is awesome. Ooh, big guy, really big guy. Hur många liv har man? Finns det? Du har ett kvar. Dammit, det här kommer gå åt pipsvängen. Jag hatar när man blir så double-teamad från två håll. Du, Freddy har jävligt mycket liv, säger han. Nu försökte du slå där bara nej, jag blandar ihop vem som har vem. Okej, jag är den enda kvinnan i bild någonsin. Men som att jag ser kön på det sättet. Men nu är jag död. Nej då, du lever. Okej, Hagrid tror att han är Walking Dead nu, så att när han säger att han är död så tycker jag att du ska beakta. Jag är en zombie, låt mig gå. Jag är ett spöke, jag har inget att leva för. Jag är ju snart död på riktigt, för att jag vet inte, jag fokuserar på fel saker. Jag försöker titta på skuggorna, men då sparkar du mig i ansiktet. You're on your own, bitch. Ooh. Släckt. Är det den knappen? Åh, jag får mig! Vad hände? Tog du en continue, eller? Ja. Och nu har jag begränsat antal sådana grejer. Det kan ju vara värt att kolla upp. Det kan också vara att spelet bara, nu stoppar du in en virtuell femma till. Ja. Oh, bonus stage.
Vi ska slå sönder bilen. Man får välja verktyg. Det går på tid, så skynda dig. Men jag har ju problem bara att plocka upp. Aha, det här med djupledsgrejen som har jättemycket problem med. Tror du vi klarar det? Ja, det gjorde vi. Det är bra jobbat. Jag sabbar vid bilen, bra. Det här känns jävligt orättvist. Du tog upp en grej och slog i evigheter. Jag bara, hur tar man upp den? Hur tar man upp den? Tar upp den, slår typ 5-6 gånger. Men eftersom han är starkare så bara, winner. Aha. Livet är orättvist. Det är det vi lär oss av det här. Du. De ska man inte gå på. Gå inte på minorna. Och mer om det i nästa avsnitt. Var är vi någonstans? Holland.